alltså för att liksom ha någon form av typ intro till just varför den här videon görs, så är det ju det att vi, när man var hemma hos mormor och morfar, så fanns det liksom inte jättemycket att göra. Nej. Vad jag kommer ihåg det. Utan, och det fanns typ de här videobanderna. Oh, och de där värdelösa kritorna. Ja, oh, just det, de var dåliga kritor också. Det kommer jag ihåg, nu när du säger det. Ja. Och man kunde måla lite, och sen, eller ja, man kunde typ måla lite. Men man skavde av det här jävla vaxet, och sen så blev det bara klumpar på pappret. Ja, jag kommer ihåg det. Så hemskt. Ja, och sen... jag ska bara stänga av ljudet här. Ja, jag med. Och sen så det var typ, det var det här kassettbandet eller det här videobandet, det här vita. Mm. Och då var det Grodprinsen, och sen så var det Järdöden. Och sen var det 7 i ett slag om den här skräddaren. Ja. Och sen var det ett till videoband med typ gamla, jag tror att det skulle vara så här gamla, det var typ gamla folksager också. Mm. Fast det var typ från massa olika ställen i världen. Det är ju, det var ju en manga eller anime. Ja, det var ju en anime, och det är ju eller en animeserie. Så att det var ju Japan producerat. Mm, Skratttimmen det, tänker du på? Ja, precis, Skratttimmen. Och den... Och så var det... Och det var både... På det videobandet var det både folk, alltså så här, folksager som typ Vargen och de sju på Killingarna och liksom sådär. Men sen var det ju också fabler. Mm. Liksom så här visdomshistorier liksom. Så att det var ju inte bara... bara sådana liksom kända folksagor på den. Och det var... och de letar vi lite så här fortfarande efter. Alltså så här att kunna hitta på nätet. Och nu då... Ja, precis. Så, det är på nätet, ja. Att vi hoppas på att någon lägger upp det liksom, helt enkelt. Ja, men precis. För vi letar ju efter de här grejerna. Ja. Och du skickade till mig nu i veckan. Ja. Så skickade du till mig att den här hade lagts upp, och sen också att den här med skräddaren, den har också lagts upp. Så det är väl liksom det som är själva poängen med den här videon nu, att vi ska se den här igen för första gången. Ja, jag vet inte ens hur många år det är. Nej, men alltså sen vi var små. Ja, men ja, precis. Jag tror att sista gången jag såg den här, det kan ha varit så att jag såg den när jag bodde i svampstugan. Ja. För jag har ju haft med mig videobanden hela tiden liksom. Ja. När jag flyttat och så. Ja. Så det kan vara så att jag har sett dem här när jag bodde i svampstugan, men kanske... Still inte. Länge sedan. Ja, men alltså, ja, det är ju typ 10-15 år sedan det. Typ. Ja. Nej, det är inte. 10 kanske. Ja, nej. 15 kan det vara. Herregud, vad gammal du är. 15? 14 i alla fall. Ja. Fyllde jag inte 20 när jag bodde där ute? Ja, jag vet inte. Ja, skitsamma. Det spelar ingen roll. Nej. Nej, det spelar ingen roll. Man är inte äldre än vad jag känner då. Precis. Det här är uppe i mitt lilla barnrum nu, så att... Men nu kör vi, tycker jag. Och så bara reagerar vi på den här nu, tycker jag. Ja, vi ser vad som händer. Ja. Hoppade hela veckan nu. Ja. Okej, okay, är du med nu då? Okej, ja. 3, 2, 1, kör. Okej. Med mycket otålig prinsessa. Sessa. Hennes humör måste tyglas. Men av vem? Men av vem? Men av vem? För flera hundra år sedan berättas det om en kung som hade en dotter. Hon var lika vacker som solen. Va? Hon var lika vacker som solen. Den liknelsen jag aldrig fattat. Hon var vänlig och glad, och alla älskade henne. Men hon hade glad. Ett irriterande fel. Irriterande fel? Mm.
Jo, la, la. Alltså jag tyckte hon spelade bra. Men den är för hög, sänk den lite. Vadå, är det fel intonation? Eller är det liksom, eller spelar du ett cis och du ska spela ett C? Eller är det, vad är grejen här? Du har inga noter, vadå, improviserar hon bara? Eller vad? Och den bara, sänk den lite. Också det här liksom, nej, du spelar mig fel igen. Ja, och så sitter ja, ja, precis. Man säger som att uppmuntra istället. Bara, ah, jättefint. Kom ihåg att du ska spela så här i den här takten. Bla, bla, bla. Inte bli nej, nej. Bara attackera henne. Ja, asotrevligt. Sjukt opedagogisk. Sjukt opedagogisk. Ja. Alltså jag står inte ut längre. Totally legit, verkligen. Det här är inte ett irriterande fel. Nej! Legit, jag känner med prinsessan. Så jävla legit. Alltså snacka om... Alltså, men hon hade... Det är också... I början hon säger att hennes humör måste tyglas. Säger hon, men av vem? Eller säger hon, med en vän? Nej, men av vem? Men av vem? Okay. Ja. Det har jag aldrig hört. Nej. Jättegott. Hennes humör måste tyglas med en vän. Ja. Okej. Okay. Mm. Okay. Är det en ballong? Eller? Ja. Inte nu igen. Hennes stora fel var att hon var så otålig. Alltså det var inte alltså, att vara otålig innan. Hon var fett tålmodig med den här gubbjäveln. Hon blev terroriserad. Verkligen. Jag tycker inte om ditt humör. Men häromdagen stängde du en boll i dammen bara för att du inte klarar av att leka med. Förlåt mig pappa. Jag säger till mig själv om och om igen att inte göra det, men jag undrar varför. Ja, det undrar jag också. Du kanske har ADHD. Sissa måste vara flickan som jag har sökt efter en lång tid nu. En dag lekte prinsessan med en gyllene boll som hon har fått av sin pappa, kungen. Kungen? Vem ger bort en guldboll att leka med? Alltså, ja. Ja, tack. Det ska verkligen vara kul att leka med det här solida metallklotet. Mm. Och också så här hela grejen bara... Som hon fått av sin pappa. Kungen. Vem annars? Jag fattar inte att hon är en prinsessa. Ja. Ja, men då var det den kungen som var här så här nyss och... Nej. Kungen. Ja. Kungen. Oj, vad roligt. Oh! Nej, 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 nej. Vad ska jag ta mig till? Det var den enda guldbollen som fanns. Fast snälla, du kan verkligen bara gå ner till, jag menar, alltså, kungens smed och säga hej, kan du bara fixa en ny guldboll till mig? Alltså också, jag återkommer till det här. Vem ger sitt barn en boll av guld att leka med? Jag kan inte släppa det här. Nej, alltså, jag menar, vi gav alla ungar på skolan varsin klassboll att leka med på rasterna. Ja. Mm. Gissa vilka det nu är som kommer till oss i stort sett varje rast och bara, det är ingen boll. Typ alla. Ja, just det. För de är bortlekta. Ja. Så kan det vara. Alltså, det känns lite så här. Ja, nej. Nej, men precis. Ger inte en guldboll till ett barn. Sluta. Nej. För det första så är det en stor, fet, jävla, tjock, metallgrej, klump.
alltså, att den här prinsessan överhuvudtaget kan kasta upp den här guldbollen i luften är ju bara en gåta. Ja, för att det är så jävla stark. Bunker, så att det kan ju inte vara en lätt boll. Den är ganska stor. Alltså så här. Så ja, det måste ju vara av solitt guld. För hade det varit liksom, hade den varit ihålig så hade den ju inte sjunkit. Liksom. Nej, då är det flutit liksom. Ja, ja, nej. Många hål i den här storyn. Ja, precis. Mm. Men jag tror det är en guldboll, alltså i originalhistorien tror jag att det är så. Att det är liksom, det är någonting dyrbart hon leker med då, en guldboll liksom. För det är ja, någonting dyrt liksom. Så att jag tror att det är så i originalhistorien också. Ja. Att det är just den är av guld och hon tappar den i dammen. Ja, just det. Men ser också till, så här. Hur gammal är den här prinsessan, tänker jag? Mm, alltså, hon, när jag tittar på henne, alltså har hon lite tuttar? Begynnande. Eller kanske hon inte har, det vet jag inte. Vi får se det snart. Vad kan hon vara då? 12, 11, 12 i så fall? Kanske? Ja, jag vet inte. Men är hon det så kanske fine att hon leker med en boll ute i skogen. Och bara, lalala, kul det här. Hon har också en magisk krona som sitter kvar på huvudet. Utan något som helst det är, hjälpmedel. Den här kronan defy the gravity. Ja, eller hur? Så, nej, du kommer ihåg när Ida gifte sig. Ja. Hon hade också en sån där liten krona på huvudet då. Också liksom. Så här astung, jag kände på den. Ja, den var jättetung. Men vad jag fattade som så var det typ kyrkans egen krona. Och anledningen till att hon hade den var det typ att den hon gifte sig med, hans mamma och hans mormor och så vidare i generationer hade haft den här kronan på sig på sina bröllop liksom. Så ja, då skulle ville Ida också ha den för hon är ju lite så traditions, vilket jag tycker är jättefint. Men jag kommer också ihåg på efterfesten på deras bröllop. Ja. Så stod vi typ och klockade bort miljarder. Ja. Men var du inte med alltså, när hon satt i den? Jo, jag var ju med då också när hon var på, vad heter det, H-salongen. Ja, precis. Och de bara, ja, vi vet inte om det här går bra liksom. Nej. Ja, precis. Tantar din okay, skalp här nu liksom. Ja, nej men alltså, vi gör vad vi kan här nu. Men ja, jag tror inte vi kan garantera någonting. För det är liksom, för den var ganska tjock där nere med liksom så här ja, ringen runt. Så att det var ja, svårt, de hade inte rätta storlekar eller anpassat till en fucking krona. Nej. Och nej, grejer sådär. Och alltså, hårnålarna vi plockade ut hade ju typ, alltså de böjdes ju upp liksom och var ja, jättebreda. Och när vi väl hade fått bort alla hårnålar, Ida bara, åh! Ja, ja, precis. Det var liksom, det var gött att få av den så här. Så jag känner att hon skulle nog haft en sån där, jag vet inte, tejp eller? Nej. Ja, eller magi. Eller magi, ja, det är ju ändå en. Den här gången fanns det ingenting i närheten att kasta, så nu tog hon till tårarna istället. Va? Men just då. Tog till tårarna? Good narrating. Vem är du? Jag ska hämta bollen. Nej men, vad säger du? Vill du det? Ja, det ska jag. Men du måste först lova att ge mig en belöning. Visst, jag lovar vad som helst. Pärlor, juveler, en krona av guld. En krona av guld. En krona av guld. Ja. Vad säger du? Sluta kasta pinnar på folk. Vilken skada mig. Ja, det här är kungadömet Göteborg. Med skånska grodan. Ja, med skånska grodan. Ja, jag ska hämta bollen till dig. Till dig. Till dig. Snälla, hämta bollen då. Sliskigt. Låt dem här sitta i samma båt som... Ja, skynda dig, hämta bollen. Låt dem här sova i din säng. Nu börjar du bli tröttsam. Jag har ju sagt ja. Skynda dig och hämta min boll nu. Det ja, det är härifrån det kommer. Ja, nu börjar du bli tröttsam. Det hade jag glömt bort. Du glömt det? Nej, det kommer jag. Tröttsam? Jag har ju sagt ja. Ja. Skynda dig och hämta min boll nu. Nu börjar du bli tröttsam. Ja, nu börjar du bli tröttsam. Vad roligt.
Exakt, ja. Ja, det är inte svårt. Prinsessan var otålig att få tillbaka sin guldboll. Hon hade inte tänkt på alla de löften som hon givit grodan. Förresten, alla skulle kunna ta något sådant på allvar. Hur skulle en groda som har sitt hem i vattnet kunna bo på marken med människor? Jag är så tacksam. Tack så mycket, herr groda. Ah, nu prinsessa, ett löfte. Hon är borta. Nej, spelar ingen roll. Och där kommer jag trodde att han grät. Fast det var så konstigt eftersom han sa det spelar ingen roll. Men samtidigt så trodde jag liksom att han blev ledsen för att hon sprang ifrån honom. Så jag bara säger, ja. Jag kommer ihåg att det var en sån här jättekonstig grej när jag var liten, att jag inte riktigt fattade. Ja just det, men meme-spelet då liksom. Ja, och sen kommer jag också ihåg, och nu känner jag också det, att det blir liksom så här jobbigt. Någon för dissonans, att de pratar liksom i mun på varandra hela tiden. Grodan och, eller alla rösterna, ja. Ja, alltså hon avbröt pappa, kungen. Och vänta, vem var nu? Pappa nu igen? Kungen. Ja, men, och, ja, men hon avbröt honom förut, ja, när de pratade. Och sen, och nu avbröt hon grodan när de pratade. Mm. Och medans berättaren pratade, mm, så kom det en massa andra ljud när han kom upp ur vattnet. Så de var så här, jättehöga. Ja, jag vet. Ja. Och sen här, ja, och det, hur kan en groda leva på marken? Men ja, nej, de gör ju det. Ja, det är inte som att de inte det är inte fiskar liksom. Nej, eller hur? Nej. Nej, men det alltså det kommer jag ihåg att jag då också tyckte var lite så här mm, lite irriterande. Ja. Ja, mm. Illis. På slottet hade man börjat äta kvällsmat när en sjungande röst hördes. Kvällsmat. Söta lilla prinsessa, din vän är här. Nu ska vi sjungande nu ska vi sova tillsammans. Söta lilla prinsessa, öppna din dörr. Men alltså creepy. Vad ska jag göra, pappa? Det är den där grodan du... Långsam insomning på pappa kungen som var jättearg. Disapproving. Ja, men alltså varför måste de göra grodan så liksom sliskäcklig bara? Ja, nu ska vi äta tillsammans. Nu ska vi sova tillsammans. Sura lilla prinsessa. Och så jävla äckligt. Ja. Vem som hämtade min boll? Släpp in honom. Han är så stor och ful. Jag avskyr. Nej, men du lovade ju. Det var inte meningen. Jag trodde aldrig att grodan skulle komma hit. Vad ska jag ta mig till? Mitt kära barn. Räcker det inte med att du har fått ett dåligt humör? Ska du börja bryta luften nu också? Det är ju grodan som hjälpte dig när du hade problem. Håll nu ditt luft och släpp in honom. Ja, pappa. Ja, pappa. Kommer du ihåg? Prinsessan visste mycket väl att det var fult att bryta sina löften. Mm. Så hon blev tvungen att släppa in grodan. Men det är groda, det är inte så lugnt. Att det är så farligt är det verkligen inte. Nej. God afton, kung och prinsessa. Tack för att ni bjudit hit mig ikväll. Oh, har ni börjat? Utan att vänta på mig. Oh, vill ni sitta där? Nej, jag vill sitta ensam. Var inte blyg. Sätt dig. Och pappa. Sätt dig. Ska vi börja då? Nej, det här var inte bra. Ja, så är det. Verkligen. Ja, det är det.
Oh my god, du gissade verkligen så himla rätt. Den blev grodan påverkad av allt vin och skrattade och mådde bra. Det behövs mer alkohol i barn barnfilmer. Ja, visst, det stämmer. Men alltså, och det här är också jättemärkligt. Jag menar, man kan verkligen, alltså det är ganska tydligt att kungen är besvärad av det här. Så, as is prinsessan. Mm. Nu vet jag inte hur vanligt det är i den här världen att grodor talar och sådär. Det kanske är liksom en vanlig grej som alla amfibier en sån här grej som man kan förvänta sig. Ja, det vet vi ju inte. För att jag menar, hade det varit ovanligt, tänker jag, så hade de kanske bara, oh, det här det är något särskilt med den här grodan, vi måste vara trevliga och så vidare. Ja. Men och annars hade ju pappan sagt, kungen alltså, sagt det från början, att nej men jag har inte träffat en talande groda, det är, så funkar det ju inte. Ja, och precis. Det gjorde han ju inte, han bara, jaha, ja, okej, ja, det var ju dåligt att du bröt ditt löfte, alltså... Ja, men precis. Att vi måste ju ändå utgå ifrån att det är liksom en vanlig grej i den här världen att grodor talar. Ja, så. För annars så. Men samtidigt så tänker jag också så här. Grodor måste ju också vara på något vis högt respekterade djur. Eller så är det extra otroligt viktigt att den här, att pappa kungen tycker att det är extra, extra viktigt då att prinsessan lär sig en läxa här. På något vis. Alltså när det har gått så här långt, ja. Alltså... Ja, men alltså överhuvudtaget. För jag menar... Nej, men i början tänker jag det. Eller precis när grodan kommer. Fast nu lovar du. Så att om du lovar den här grodan att du skulle liksom... då håller du dina löften, så är det ju helt enkelt. Men om det sen då hade visat sig att den här jävla grodan var fett otrevlig och typ full jävla fyllbult liksom som beter sig värsta. Ja, jag ska maura dig. Alltså, jag menar, då hade jag som kung och pappa. Ja, då hade ju jag känt att det var lite iffy. Ja, men ja, då hade jag beordrat typ, ja, nu kan du, vakten som står där, kan du bara spetsa den här grodan med ditt, ja, men den är ditt spjut, men så slipper vi den här grejen. Liksom, det första som han säger så är liksom, nu ska vi äta tillsammans, nu ska vi sova tillsammans. Ja, vi ska sova tillsammans, ja! Det känns jävligt iffy. Så att, jag tänker ju lite så här, hade jag varit förälder här så hade jag nog känt, nej, men vet du vad? Nej. Mm. Ja, men precis. Så här, nu drar en linje här. Ja, men nej. Prinsessan, ta nu med dig grodan till din säng. Va? Prinsessan, får hon inget namn? Nej, tydligen. Nej, det... Här kallar vi varandra för prinsessan och pappa, kungen. Åh, pappa! Det? Nu tar du med dig grodan till din säng. Okej. Okay. Återigen, hur gammal är den här prinsessan? Ja, pappa. Ja, pappa. Till slut tvingades den stackars prinsessan att gå till sängs med den motbjudande grodan. Jag har visserligen lovat, men måste han vara så envis? Envis? Måste han vara så creepy? Hade varit ett bra... Ja! Där trodde jag att han växte när jag var liten. Jaha. Stanna där!
Nej, det är alls skönt. Ska du bryta ditt löfte, va? Men... om du inte kommer ska jag skvalla från din pappa. Vad ska du säga? God. Nej, prinsessa vill inte ligga med mig. Ja, vad ska du göra, pappa? Kungen. Eller vad förväntar han sig? Ja, att bara, ja, kom igen nu prinsessan, det är bara att klä av sig. Och just, ja, och just det här, är också lite så här i dessa tider, år 2023. Den här filmen skapades inte 2023. Nej, det gjorde den inte. Det är så här konsent, frågetecken. Nej. Ja, alltså visserligen, ja, hon har lovat, men hon kanske ångrar sig nu. Ja. Så alltså enough is enough. Mm. Is enough is enough. Enough. Det fanns en gräns för hur mycket prinsessan stod ut med. Hon kunde inte ens säga det. Tack kära prinsessa. Tack vare dig så har min förtrollning brutits. Och jag har blivit människa. Är du grodan? Är du... är du grodan? Är du grodan? Och vad har han på sig? Ja. En jävla One Piece. Våtdräkt. Ja, våtdräkt. Blå våtdräkt. Oh, och en annan sak. Bestämd för att bli groda till den dag min förtrollning blir bruten av en... Borde han inte säga: ja, jag skulle vara en groda tills förtrollningen blev bruten. Ja. Utan nu, nu är han också göteborgare. Ja, nej, det hade varit jättekul om han hade behållit skånskan. Ja. Ja. Vem mer än ni skulle kunna ändra mitt öde? Min oförskämdhet ikväll har berott på att jag vill att få er på ett allra häftigaste humör. Förlåt. Kan ni förlåta mig? Första gången jag såg er när ni bröt sönder i luta förstod jag att ni var impulsiv nog för att kunna rädda mig. Åh, vad vacker han är. Kom, låt oss gå till er far. Jag vill genast be honom om er hand. Why? Därför att det enda som räknas för den här prinsessan är tydligen att han inte är en groda. Ja. Nej, men så länge han inte är just en groda så kan man ju gifta sig med honom. Otrevlig. Det här att han var fett. Ja, men det här att han var fett otrevlig. Och visst, han bad om ursäkt. Gjorde han faktiskt. Och han pratar ju inte skånska längre. Nej, precis. Det är ju viktigt. Eller? Nästa dag, strax efter gryningen, startade prinsessan och prinsen sin resa till prinsens land. Och de står helt dumbfounded. Så förändrad hon är. Va? Det konstiga var. Dagen efter. Den dagen tappade inte prinsessan humöret längre. Otåligheten måste ha varit en gåva från Gud, given för att bryta prinsens förtrollning. Okej. Den religiösa undertonen kom som ett slag i magen. Ja, och anfullen bakifrån. Alltså, vad? Sagorna av bröderna Grimm. Ja. Och just det här också. Så förändrad hon är. Ja. Bara, nej, eller vad? Så förändrad hon är. Hur? Ja, hur nej. Though? Över en natt, eller? You are not though. Nej. Ja, är jättemärkligt. Nej, men hon tappade ju inte humöret sen längre. För det var ju en gåva från Gud. Ja, det var en gåva från Gud. Ah, den gjorde lite ont. Ja, den var, ja, alltså, märklig.
på ett sätt så känns det ju liksom, för jag kommer ihåg nu när jag hörde det igen, så kommer jag ihåg att de säger så. Men det var ingenting som jag liksom reflekterade över när jag var liten. Nej. Utan det var bara, den där hade vi inte sett överhuvudtaget. Ja, nej. Men ja, det var det. Ja, men vad tänker du nu? Hur känns det? Första gången efter 30 år. 30 år? jag vet inte. Jag tänker nog bara, what did I just watch? Lite så. Ja, men jag tänker fortfarande på det här i början. Att hon sitter verkligen där. Är det här eller vad ska jag spela? Jävla gubben. Lägre. Ja, här. Nej. Ja, men skit i det då, gubbjävel. Snälla. Kan du förklara för mig vad jag gör för fel snarare än att bara... Ja. Nej. Där. Bara, jaha. Är det så? Är det den tonen? Jag tror inte den finns på en gitarr. Jag ska bara stämma om gitarren så den inte är stämd längre. Det är jättekonstigt. Ja. Nej, varför har inte han en luta så att han kan så här, visa henne istället? Nej, han har en jävla pinne. Bara... Men jag tänker också så här... jag tycker inte att de riktigt etablerade hennes dåliga humör. Nej! Liksom, hennes häftiga humör tillräckligt för att det liksom skulle vara en grej. För hon verkar inte särskilt bortskämd och hon verkar inte särskilt liksom, ja men hennes humör verkar inte särskilt, hon var väldigt tålmodig vid matbordet tycker jag. Ja. Om det är ja. Så, jag menar en person orkar bara si och så mycket känner jag. Och verkligen. Och att ha en full groda dansande framför sig. Ja, yeah, prinsessan! Alltså, nej men det känns liksom... Och den här sista grejen som gjorde att hon liksom ruskade av honom från sängen där. Alltså det kändes ändå ganska... Alltså, fair reaktion. Ja, men verkligen. Ja, men precis, det är fair. Nej, och andra sidan, jag tänker, hon var fett otrevlig mot grodan när han sa att ja, men jag kan gå ner. Och, nej, han sa, ja, jag kan hämta bollen till dig, ja! Ja, men samtidigt, jag menar, om vi då tänker oss, jag menar, allvarligt, hur gammal kan hon ha varit? Ja, de gifte sig ju i alla fall, så säg... 14 om man vill vara lite. Jag skulle säga typ 17. Ja, nej men på den tiden och det är någon jävla bröderna Grimmsaga och det var en prinsessa. Ja men okej, säg 14 då som max. Alltså hon hade precis där och då vid dammen blivit av med sin solida guldboll. Det viktigaste för henne där och då var att liksom få tillbaka den. Jag kan förstå att hon var lite så här, ja, nej, men vad som helst, bara du hämtar den, bara alltså, snälla, bara gör det. Så, alltså, det, vi löser det, skitsamma. Ja. Alltså, jag kan ändå förstå det. Ja. För att, jag menar, dels så är hon väl kanske, jag tänker på hennes intentioner, eller liksom hennes känslor där. Jag menar, hon är orolig då för vad pappa, kungen. Vänta, är det kungen du menar? Ja, men vad han ska säga och att hon har varit careless liksom själv visst. För det. Jag menar, när jag var liten, det värsta som kunde hända var att man fick skäll. Ja, precis. För någonting som man inte alltså, kunde kontrollera över. Ja, men visst. Och jag menar... Så jag kan ändå förstå liksom, och så är hon dessutom liksom ett, ja men typ barn.
som är liksom extra rädd för att få skäll, och pappan verkade ju överlag inte så himla puttinuttig, så han verkade ju mest så här min son. Ja, ja, visst. Häftigt humör. Mm, tråkigt för dig. Alltså så här. Sätt dig. Vad sa du? När grodan sitter där på stolen bara, sätt dig. Ja, eller hur? Okej. Förlåt. Så jag menar, jag kan absolut förstå att hon liksom kanske inte var, men jag tyckte inte att hon var otrevlig som så. Hon var bara ivrig att få tillbaka sin boll. Hon sa, ja, ge mig min boll nu. Ja, hon var lite otrevlig, det var hon. Så att, ja, lite kanske. Men, faktiskt. Så här, men hon sa också att, ja, vad som helst. Liksom, ja, vad som helst. Bara, en krona av guld. Att ta fram den. Pärlor. Kungen. Ja. Ja. Ja, men vad nice, vad roligt. Då har vem vi sett... är du? Vem är du? Men då har vi sett den då för första gången på hur länge som helst. Ja. Ja, nej, men det... jag känner att jag är... jag tycker inte att hon var så hemsk och otrevlig som man ville låta påskina. Tycker jag inte. Nej, men verkligen inte. Hon hade ett stort fel. Och då att hon så himla otålig. Mm. Med såna lärare, I get it. Alltså lite så faktiskt.